Hej och välkomna hit. Det är ju fantastiskt när man har en sån där läsupplevelse som man aldrig glömmer och bara försjunker in i en helt annan värld. Och det var precis vad som hände mig en sommar när jag fick tag i en bok som hette Dinas bok. Det här blev början att utforska, för min del i alla fall, ett författarskap som ni ska få höra mer om alldeles strax. Men flera av er har kanske sett filmen som kom många år senare, nämligen filmen Jag är Dina, där Maria Bonnevi och Gérard Depardieu spelade huvudrollerna. Det är en kvinna som är väldigt stark och har en stark sexuell lust. What? Yes, well, a man can't sit here all day. Plenty of things to be getting on with. Oh, really? Dina, we must find out how to divide up the household duties between us. I don't know anything about that. Well, it's time you learned a bit about housekeeping. Anders, are you coming? Huh? Are you coming? Yeah. Dina plays music, maman. Bon, we'll say no more about housekeeping, and it will be your duty to give recitals for the guests. Will that suit Mr. Sorensnes? Oh, God. Not again. Ja, den är både stark och också finns det den här humorsidan i den här filmen. Mads Mikkelsen såg ni också. Nu ska jag be att få hälsa herr Björg Wassmo välkommen hit. Tusen tack. Jag har försökt att bjuda in dig många gånger, men nu äntligen är du här och tycker jag är så roligt. Det här är ju en film och framförallt en bok som det var från början, som handlar om en oerhört stark kvinna som egentligen är för stark för sin omgivning och har också en lust så där som man bara ser män egentligen ha på film och i böcker. Ja, det är fint att du ser det sån och är klar över att de flesta ser det sån. Men faktum är ju att denna kvinna är ett meget skadat barn. Mm. Och hennes överlevelsesevne har varit ett utagerande raseri för att gestalte sig själv i världen. Mm. Hon fick skulden, ska vi säga, för de som inte har sett den, för sin mors död. Ja, 5 år gammal. Ja, för mamman hon blev skoldad ihjäl under en sån bryggepanna. Just det. Mm. Och det här är hela tiden i henne, den här skulden. Ja, och faren hennes vill inte se Oda, vill inte se sitt 5 års gamla barn fördi att hans syster döde vid att hon kom till att utlösa en händel som bickade denna panna med lut, med kokande lut över hennes mor. Mm. Och sen är det hennes strategi, hennes överlevnadsstrategi är ju att ta kommando och ta makten över sitt liv och män inte minst också. Ganska icke-empatiskt får man säga. Ja, det kan du gott si, men det håller inte hela vägen, för att hon har faktiskt, hon visar till vart i böckerna att hon har empati för de hon bryr sig om de som inte tror henne. Mm. Men hon har en angst för att bli förlatt. Mm. Och hon vill knyta de döda till sig, för då har hon kontroll över dem, då har hon de kära hos sig. Mm. Och hennes mor förlatt hon ju aldrig, även om hon är död. Och därför, de som vill förlata henne, de som vill svika henne, de sörger henne för död. Mm. För mig blev det sen så att jag började söka efter mer utav dig. Det här är ju 3 delar i den här serien. Men jag hamnade också snabbt i en trilogi som, där en av delarna fick Nordiska litteraturpriset. Och den har jag här bredvid mig. Det är alla 3 faktiskt i samma huset med den blinda glasverandan. Och den här trilogin väckte väldigt mycket känslor när den kom ut i ditt hemland Norge. Och den har gjort det överallt där den har kommit. För den handlar om Tora som utsattes för incest. Ja, det var hennes stefar då. Men ja, han skulle vara i farsted. Dessutom var hon datter av en tysk soldat. Och det var ju en skam i sig själv. Mm. Så hon bar på en
dobbeltskam i det lille fiskesamfunnet der nordpå. Mm. Et lignende samfunn som jeg vokste opp i, så jeg kjenner veldig godt. Men den Tora-skikkelsen har jo levd et eventyrlig liv etter det. Ja. Og er jo oversatt til masse språk, og enda er det nye land som vil ha henne og oversette. Mm. Så jeg er veldig glad. Og mange har forsøkt ta kontakt med deg, som har kjent igjen seg, har jeg forstått, ja, i denne ja, boken. Ja, det har vært problematisk, for jeg kan jo, særlig til å begynne med var det problematisk, fordi at jeg følte meg helt maktesløs. Jeg kunne ikke løse deres problemer. Nei. Og de ringte meg om natta og hadde ikke noen navn. De var anonym. Mm. Og noen ganger bare gråt de. Og til slutt så måtte jeg få hemmelig nummer, for jeg klarte ikke av med dette psykiske presset og ikke kunne være til noe hjelp. For at jeg gret også oerhört mycket, for det gjør man. Man er så i den här flickans berättelse hela tiden och känner ju hennes utsatthet. Men och det spekulerades mycket när den här kom, var det här självupplevt. Mm. Men du sa ingenting om det, och nu kommer boken som bekräftar att det här är delvis din historia. Det, Tora är inte med. Nej, okej, okay, men utsattheten i alla fall. Ja, ja, det kan du se. Men jag är nog heldigvis av ett hårdare slag än Tora. Mera dina. Jeg håper virkelig det, selv om jeg ikke har gått til Dinas ytterlighet. Men det er, når jeg ble spurt om det så, for så mange år siden, så var ikke jeg der da. Jeg kunne ikke tenke meg til å utlevere min skam, og sånn at min familie ble involvert i det. Og jeg var ikke kommet så langt at den skammen var overgriperens skam. Det hefta ved meg og min kropp og mitt sinn, mitt liv. Boken som ännu så länge finns bara på norska här, hoppas verkligen snart den blir översatt. Den heter på svenska Dessa ögonblick. Ja, den är den sista, hittills sista. Mm. Ja. Men det undrar jag, om du ska, för det som är typiskt i såna här situationer är att skammen bär barnen och sen som vuxna genom hela livet, för man vill inte dels förstöra för de andra i familjen. Och man vågar inte heller kanske stå där och mitt i skammen. Var det så för dig att du var rädd att krossa din familj om det här skulle komma fram? Det som jag var rädd för, det var ju att ödelägga, inte speciellt mitt liv, det var ödelagt. Men jag var rädd för att ödelägga min mors liv och min övergripare som jag inte stå på som noen menneske. Tidlig flyttet han ut fra sfæren av å være et menneske. Han var bare en naturkatastrofe i mitt liv. Din far? Ja. Mm. Så han trua jo med at hvis jeg sa noen ting, så ødela jeg. Da kom min mor til å gå til grunne, hele familien til å gå til grunne. Og det kom til å være min feil. Mm. Dessuten kom ingen til å tru meg. De kom til å tro at det var ett barn med masse fantasi. Mm. Och den historien där går ju igen i alla såna tillfällen egentligen. Mm. Hur gammal var du, eller hur liten var du när övergreppen började? Det vet jag inte. Det vet du inte? Nej. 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 Det har liksom försvunnit. För mig har det varit alltid. Mm. Så alltid. Det vet jag känslan. Ja, men känslan det. Men du hade makt över en sak, för du hade en liten bok. Ja, flera böcker. Flera böcker där du hela tiden skrev ner. Ja, jag loggförde. Du loggförde övergreppen? Ja. Har man det på svenska, för logg? Ja. Mm. Jag satt i ett gammalt fjös, som var, det var inte något dyr där, bortsett från mina höner. Och där satt på en sån krack, en sån fjöskrack. Så var det en sån luke i golvet som man hade när man gjorde rent efter kyrn och sånt, så hade möckan ner i där. Och jag satt på den kracken och så skrev i de gula notatböckerna sted, dato, vär, helt sån, som en gammal skeppsförare som förer logg över naturen.
Varför gjorde du det från början, tror du? Jag gjorde det för att få placerat ett steg utom min egen kropp, tror jag. Det har min... klokt. Ja, det har min psykolog fortalt mig, psykiater fortalt mig att det var klokt. Så fick jag loggfört det där och så puttade jag det i en pose och hade det på en spiker under fjöskolvet till nästa gång. Mm-hmm. Och då tog du fram den igen och skrev. Och så kunde jag gå ut i världen och låta som jag var ett vanligt barn. Mm. Så jag placerade detta ett steg utanför min egen kropp. Under golvet i en plastpåse. Ja. Men du konfronterade din far? Ja, det gjorde jag. Med de här och berättade om böckerna? Men han avvisade det, självklart. Hur gammal var du när du konfronterade honom? Första gången jag konfronterade honom med att jag kunde vara farlig. Mm. Det var en tenåring. Mm. Han kunde, och det skrev jag om i dessa ögonblick. Han kunde ju inte veta att den person, för jag sa till honom, hvis noe skjer med mig, så är det en person som vet hur jag har dessa notaterna mina. Han kunde inte veta att den ena personen som visste det var bara mig. Ja, just det. Men det är klart att jag hade de sista åren av mitt liv och när jag började att skriva romaner och när huset med den blinde glassvannen kom och var närt upp till temat, så blev han rädd. Mm. Och jag hade stor förnöjelse av att skrämma den figuren som skulle varit mig i farsted. Mm. Och jag var fullständigt klar över att de sista åren hade jag psykisk övertag. Han kunde aldrig veta vad jag kunde finna på. Mm. Och då också när min mor var död så var han underlagt min regi, min psykiska regi. Var det bra för dig? Det var bra för mig. Mm. Det var bra för mig. Man känner igen lite i den här Dinas känsla av hur hon tar kontroll. Ja. Mm. Men först efter att din mor och dina föräldrar är döda så har du kunnat skriva om det här. Det vill säga jag skrev ju, men det kom ju inte ut. Nej. Nej. Men du, det här, hur du ändå, förutom de här små loggböckerna, så skriver du i den här väldigt starka trilogin också om Tora och övergreppen. Hur kändes det i dig? Du har sagt, vet jag, i någon intervju att du skriver med hela kroppen. Du kan nästan inte vara tillsammans med andra när du har skrivit om det här. Nej, men det gäller allt jag skriver. Jag må ner i katakomberna, som jag säger. Men det här måste ju vara särskilt svårt. Ja. Eftersom det handlade så mycket om det du själv hade varit med om. Ja, men likväl. Det är också något med... Jag må ta stilling till att det jag skriver om må vara i en annan sammanhang, i en annan dimension än detta människa, detta stackars människa som inte är något så särskilt. Jag må ha en distans på det och jag må göra det litterärt. Mm. Vad skulle du säga att det här har gjort med dig som person, att du blev som barn utsatt för det? Hur har det påverkat ditt liv? Det är vanskeligt att säga, för jag har ju aldrig levt utan det. Nej. Men vad tror du? Det har gjort mig till en person som inte har överdrivet respekt för auktoriteter. Som hela tiden väntar på att auktoriteten spräcker. Mm-hmm. Och som har arbetat mycket med att få tillit till människan. Mm. Och i vuxen ålder har jag arbetat väldigt bevisst med det. Mm. Men det har också fört till att jag helt enkelt visste att jag var alena i världen. Alltså. Uansett om jag har människor som älskar mig och som jag älskar, så jag är alena. Det är bara du som kan rädda dig själv. Ja. Men du har också... kan inte lägga mitt liv på andra. Jag kan inte lägga...
sette meg ned og være bitter over ting som kunne vært annerledes. Jeg må se framover, jeg må stadig videre, jeg må ut. Og det har vært en veldig fin drivkraft, spesielt i det her yrket. Men i de svåre årene som man skal bli til som voksen, så vet jeg at du også skrev om selvmordstanker, og at, at det her var så svårt å bære, så at du ibland tenkte at du ikke orket det. Ja, det er helt riktig, ja. Mm. Et par ganger var det like nært på. Og jeg er jo selvfølgelig glad for at jeg ikke fikk det til. Nei. Og even at du skulle vilja, hvilket man kan forstå i fantasin, slå ihjel din pappa som hadde gjort deg så ille. Ja, ja, og det var også i hvert fall en gang veldig nær på. Og hvor ville jeg vært da? Det hadde ikke vært noen løsning. Nei. Så det vil jeg ikke unne noen å ta den sorten regi som Dina gjorde. Nei, for da blir man dubbelt straffet. Ja. Mm-hmm. Men hur har det känts nu när den finns här och du sitter här och pratar om det som du har ändå burit och känt skam över eller inte velat liksom, att andra i din närhet hade skulle få veta? Har det känts bra att det kommit ut? Ja, absolutt. Og det begynte jo med romanen om mine formødre, som jeg ble da fjerde generasjon av, som heter 100 år, som kom før denne. Men denne boka, Disse øyeblikk, handler jo ikke bare om det. Det handler jo om det totale, og menneske, og vokse opp, eller bli en kvinne, og... Det handler om kvinnekamp, det handler om en drøm om å bli kunstner og hele det der. Så det handler ikke bare om elendighet. Nei. Og det, lite, det som er en paradox i det her er jo at just derfor at du bare trodde at du hadde deg selv, så har du også haft en enorm drivkraft. For du har ikke trott at noen annen kan gjøre det åt deg. Utan du har gjort alt det her selv. Jeg tenker på... hur du liksom har aldrig givit upp utan också varit väldigt stark i din drivkraft. Jag vet inte om man vill kalla det för styrke, men det är en slags överlevelses ävne, ja, och det är jag väldigt glad för. Ett raseri. Jag vill kalla det för ett raseri. Jag har bestandig varit så sinna. Men i stor delen av mitt liv så har det sinnet varit vänt inover. Jag har inte varit utagerande rasende sånn som Dina. Jag har varit mer slu. Jeg pleier å si at jeg samler på anledningen til å gjøre opp i årevis som en elefant. Plutselig, jeg behøver ikke å tenke på det en gang, plutselig slår det inn, og da setter jeg et støt, hvis jeg kan. Og det er ingen god egenskap, men jeg innrømmer det. Men har det hjälpt dig att skriva? För du har kunnat avreagera dig? Ja, men det är inte någon... Litteratur kan aldrig fungera, tror jag, för den som skriver som en terapi. Nej. Man må ut av terapigrepet. I hvert fall må jeg det. Jeg må gjøre dette til litteratur som ikke... Altså, den som leser mine bøker skal slippe å synes synd på Herbjørg. Ok. Du skal ikke stå i vegen for nei, boken, for romanen. Det blir feil. Mm. Skal slippe det. Han skal lese boka omtrent som det er ren fiksjon. Og det er fiksjon. Mm. En biografi er jo alltid fiksjon uansett. Mm. Jeg håper virkelig at den kommer til å bli oversatt nå til svenska. Og dine andre bøker finnes derimot. Ikke minst denne trilogien også. Veldig trolig å ha deg her. Tack för att du kom hit. Tack. Läs de här böckerna tycker jag. De ni får tag i. Alldeles strax så ska ni få möta Moa Herngren som har skrivit en kärleksroman med ett väldigt spännande tema tycker jag. Kvinnan blir kär i en man och så blir hon svartsjuk på hans döda hustru. Hur lever man med det?